Okej, då som där säger vi välkomna hit till den här presskonferensen efter matchen Frölunda HV71. Den slutar 6-4 till Frölunda. Ska lyssna lite grann vad tränaren har att säga sig direkt på matchen. Vi börjar med dig, Thomas. Smakstart, för många dåliga utvisningar andra och katastrof i tredje. Det tror jag kvittar om vi leder med 20-0. Någon fråga där? Nej, utan jag råget. Ja, jag ska inte babbla för mycket, Thomas. Jag har respekt för hur det kan kännas att förlora när man leder med 4-0. Det är tufft. Men jag vill börja med att hylla all publik som är skandinavier med idag och beter sig med klass under en tyst minut som verkligen betyder något. Det är en stor eloge till HVs fans som är våra fans brukar sköta sig. Men jag tycker är bra klass. Sen tycker jag att matchen börjar och då visar ju bägge lagen klass med upp i anfallszon. Jag tycker bägge lagen, jag ska inte säga för mycket om ditt lag Thomas, men jag tycker det försvarsspelet tror jag att bägge lagen tävlar om att göra rätt så stora misstag och släppa till enkla målchanser. Första perioden är HV effektiva och resten av matchen är vi som är effektiva. Så att, det som gör det enkelt för mig som coach är att jag inte behöver ligga sömlös och fundera vad jag ska utvärdera och vad vi behöver jobba med. Vi har ett jobb att få alla dels att underordna sig, att sätta laget främst på defensiv planhalva, att spela klart, spela med sin kompis, stanna i systemet, ha tålamod och spela utan puck och sen när vi vinner pucken i egen zon att vi verkligen passar lite oftare till oss själva än till motståndarna för att vi gillar inte alls vårt passningsspel ut i egen zon och det är ungefär så det ser ut, i våra dåliga perioder ser det ut på samma sätt så det är bra att det inte är olika sätt det ser ut på. Men nu sitter jag och gnäller där efter kanske den häftigaste vändningen jag varit med om i min hockeykarriär. 4-0, jag vet inte om jag varit med och vänt det innan, oavsett nivå. Så att, känslan när man får stå där i tredje perioden och inse att vi har vänt. För jag var så jäkla besviken, arg och ledsen under matchen på hur vi såg ut. Det är nästan inte så att jag hinner med att bli glad efter det här, utan det får nog komma längre fram, men jag tror det är jätteviktigt för oss att vi fick vinna för att nu kan vi ha energi att jobba med våra förbättringsområden. Extra glad i vårt lag är jag med Fredrik Dickov som kommer in och spikar igen. Jag tycker han är matchhjälte idag. Hade vi fortsatt att släppa in mål så hade det här givetvis absolut inte gått att vända. Så jag tycker Fredrik går in och vi spelar också framför han så han tvingas komma upp stort. Så att, det är fortfarande lite grinig på. Rydahl gör sin bästa match. Stark, initiativrik, vinner närkamper, vinner tekningar. Börjar se ut precis som den Rydahl jag vet att vi har tagit hit. Max Friberg, väldigt bra. Och sen är det kul att special teams kan leverera när det verkligen behövs. Så att det fan vad man ska kalla det. Jag ser mig glad idag eller jag vet inte. Konstig känsla, men magiskt kul att vi vinner. Ska vi ta någon fråga till Roger? Roger, hur gick snacket och vad hände där inne i omklädningsrummet i det första periodpausen? Ja, vi sa att vi fråga killarna om klarar vi av att göra 2-0 i andra. Ja, det tyckte de. Klarar vi av att göra 2-0 i tredje, det tyckte de också. Men då behöver vi börja spela vettig ishockey. Sen fick vi revidera planen efter 10 minuter i tredje och insåg att vi hade en chans att få med oss alla 3 poäng. Ungefär så. Jag tycker alla inblandade höll lugnet och såg till att vi blev bättre så att man inte går ut och tokkör för då fortsätter man släppa in mål. Thomas, kan du utveckla lite mer den besvikelsen du känner? Nej, men jag tycker som jag sa det i tv, alltså, leder vi med 4-3 inför tredje perioden borta mot Frölunda då har man satt sig ett bra läge. Men på något vis så känns det som att vi spelar inte för det alls.
i tredje. Jag tycker vi är kass. Och då har man, då skapar man sig problem om man inte kan gilla ett sånt läge. Vad gör det, känner du, för ett lag som ännu inte har vunnit på bortaplan, som skaffar sig ett jätteläge då och ändå hittar ett sätt att förlora? Vad betyder det, tror du? Det betyder väl att vi måste se till att vi pratar igenom det, om det är något, var felet ligger någonstans. För det, tidigare har det känts som att vi ändå liksom har kunnat identifiera det, och nu idag vet jag inte, idag känns det som att någonting är fel. Så att det måste upp till ytan. Fråga lite grann samma till dig. Ni har haft trassel på bortaplan på slutet, lite mentalt sårbart här, och kommer in och vänder 0-4 och får en sån kick. Vad ger det, tror du? Nej, men jag tror det är massor med energi, och jag tror också så här att vi, det är mycket lättare, min erfarenhet, att jobba med ett lags förbättringsområden när man vinner. För det är jäkligt lätt att när man förlorar att det blir sån jäkla negativ energi när man ska ta tag i de riktiga problemen. Och mitt jobb som coach är att inte flyga iväg på det här och tro att det är hållbart att vända 0-4 lägen i längden, utan vi behöver bli konsekventare. Vi svajar alldeles för mycket i våra prestationer, och det tror jag killarna också, eller det vet jag att killarna känner, men vi får en chans nu att på riktigt sätta tänderna i de viktigaste sakerna. Gott, vi nöjer oss så för idag. Tack Thomas och Roger.